I år fick Trafikverket i uppgift av regeringen att ta fram ett inriktningsunderlag. Inriktningsunderlaget ja, det är ett viktigt bidrag till regeringens infrastrukturproposition som kommer innehålla ekonomiska ramar och åtgärder i den statliga infrastrukturen. Och med det har vi tagit första steget till att ta fram en ny nationell transportplan. Det här har varit ett omfattande arbete som har berört alla delar av Trafikverkets verksamhet och det har skett under en mycket komprimerad tidsplan. Det har också varit en nära samverkan med många aktörer såsom myndigheter och de regionala planupprättarna. Och nu går det här underlaget på extern remiss. Jag skulle vilja lyfta två saker som har extra fokus i det här inriktningsunderlaget. Det handlar om klimatmålet och det handlar om att underhålla det vi har. När det gäller att klara transportsektorns klimatmål, då behöver vi öka elektrifieringen, vi måste öka andelen biodrivmedel i transportsystemet och vi måste dämpa vägtrafikökningen genom högre bränslepriser. Vi ser också att underhållsbehoven fortsätter att öka. Och även om många infrastrukturinvesteringar färdigställs det kommande decenniet, så innebär det ändå ett ganska litet tillskott till den totala infrastrukturen. Därför är det mest effektivt att vårda det vi har och att underhåll i tid lönar sig i längden. Det finns stora behov och därför kommer det krävas tuffa prioriteringar i fördelningen av de ekonomiska ramarna. I det här sammanhanget kan vi också konstatera att en finansiering av de nya stambanorna utanför den nationella planen både skulle möjliggöra en effektivare framdrift av stambanorna men också frigöra utrymme för andra angelägna åtgärder. Uppdraget att ta fram ett inriktningsunderlag tar ytterst sin utgångspunkt i det övergripande transportpolitiska målet. Vi har arbetat trafikslagsövergripande och den så kallade fyrstegsprincipen är en viktig hörnpelare. Den här gången har klimatmålet för inrikestransporter varit en central utgångspunkt. Och en nyhet är att vi den här gången också har fördelat ekonomiska ramar på två planperioder, en för 12 och en för 16 år. När vi blickar framåt så ser vi att både befolkningen och ekonomin växer och det driver på efterfrågan på transporter både för gods och passionresor. Det finns osäkerheter både med tanke på teknikutvecklingen och covid-19-pandemin. Men de slutsatser som vi har kommit fram till är robusta för den här typen av osäkerheter. Sverige har åtagit sig klimatmål med särskilda mål för transportsektorn och där står vägtrafiken för den absoluta merparten av utsläppen. Våra analyser visar att för att vi ska nå klimatmålet på ett kostnadseffektivt sätt krävs ökad elektrifiering, ökad användning av biodrivmedel, men också att vägtrafikökningen dämpas genom ökade bränslepriser. Eftersom en omfattande elektrifiering är nödvändig så behövs det en utbyggnad av laddinfrastruktur i närtid. Det behövs också en ökad användning av biodrivmedel. Samtidigt finns det risker ur ett bredare hållbarhetsperspektiv med både elektrifiering, biodrivmedel och höjda bränslepriser. Vad det gäller förbättrade alternativ till vägtransporter som till exempel järnväg, kollektivtrafik, gång och cykel ger de stora nyttor genom bidrag till flera transportpolitiska mål. Men de ger inte så stora bidrag till transportsektorns klimatmål och det beror dels på att vägtrafiken har svårt att byta till andra färdsätt, men det beror också på att vägtrafiken är så stor i förhållande till andra trafikslag. Vi ser att underhållsbehoven överstiger de ekonomiska ramarna. Tidigare var det järnvägen som stod i fokus och nu ser vi också att vägarna slits ner i allt snabbare takt. Och det gäller både det låg och det högtrafikerade vägnätet. På vägarna riskerar dålig vägyta och sämre bärighet att leda till att res och transporttiderna blir längre. Och på järnvägarna riskerar nedbrytningar att leda till förseningar och störningar. Behoven är stora och det kommer att krävas hårda prioriteringar i fördelningen av ekonomiska ramar. Vi ser att den givna ekonomiska planeringsramen inte räcker för att genomföra namngivna investeringsåtgärder eller att underhålla för att upprätthålla funktionaliteten. En finansiering av nya stambanor utanför nationell plan skulle frigöra utrymme för angelägna åtgärder men också möjliggöra ett effektivare genomförande.